Hej allihopa, jag hade tänkt att visa er mina favoritplagg eftersom att jag tänkte att jag inte har någonting att blogga om idag. Så här tänkte jag göra en liten video och då blir det om mina favoritplagg. Så ja, hur ska vi börja? Jag vet att belysningen här är rätt dålig så jag har använt av den här istället. Jag vet att det är fortfarande ändå inte jättebra ljus, men ni får nöja er med det. Ja, nu tycker jag vi börjar. Så vad ska jag börja med? Kan börja med vardagliga kläder. Så, ja. Vi ser. Den här skjortan är riktigt snygg att ha vardagligen. Den är från Big Bock. Kommer inte riktigt ihåg hur mycket den kostar, men de var inte dyra i alla fall. Den var rätt billig. Och så här ser den ut. Och den är väldigt lång. Det blir liksom, alltså man kan ha leggings till det här. Man behöver inte ha jeans liksom. Så ja, den passar bra till typ svarta jeansleggings eller svarta jeans. Något svart under och sen liksom någon topp till. Så den passar nästan till allt. Nu får jag bara slänga in den här. Sen kan jag ta. Förlåt, nu var jag seg. Jag har inte riktigt planerat det här. Men okej, den här enkla basic t-shirten är så snygg men ändå så simpel. Den har en dödskalle på. Och den är från Gina Tricot. Den kostar typ 99 kronor. Och den säljs inte längre för den här är gammal, men den här brukar jag ha väldigt ofta för den är min stil, tycker jag. Sen har jag, ska man ta nu? Kan se om jag kan komma med här lite. Här är alltså nyinköpta nylonstrumpbrallor. Sen har jag massa jeansleggings. Det här, de här jeansleggingsen är från Gina och här har jag ett par mörkblå jeansleggings från Gina och de här är från Big Bock och det här är också från Gina fast det är leggings och de måste splash, de måste bli lite coola. Jag kan visa er dem. They look like this. De har färg splash tror jag liksom. Och det var det som gjorde att jag köpte dem för jag älskar färg splash. Vi kan nog börja gå till festkläder. Oj, nu fastnade den här. Så det här är en klänning. Volangklänning. Och den är sjukt snygg till fester. Jag hade tänkt att ha den imorgon när jag har min födelsedagsfest. Den är liksom, kanske inte världens blåaste färg, den är helt svart. Och jag är inte riktigt en sån person som älskar att ha svart, fast nu har jag svart. Men jag gillar att ha någon sorts färg, till exempel den här. Så, men den här kan man ha typ, ja, mest på fester och så här lite mer fina tillfällen. Jag skulle inte direkt ha den vardagligen. Ja, man kan ha något snyggt smycke till det här. Det går att matcha lite vad som helst. Ska ta mer. Jag kan ta. Just det. En topp från Monkey. Så
Så här ser den ut. Den har nitar här, som ni kan se. Guldnitar. Really fabulous. Och den här brukar jag ha till lite mer enklare småfester, typ som tjejmiddagar eller någon liten filmkväll eller något. Så kan man ha lite piffiga nitar och en svart topp liksom. Och den här är large. Så den blir kanske lite stor liksom här i ärmarna, men alltså det, jag tror inte någon märker det liksom. Ja, så jag rekommenderar att köpa large om ni har liksom så man inte visar magen liksom. Det kanske är en magtröja, jag vet inte, men bara så ni vet att det är large och inte small. Sen kan jag visa en jacka. Och det är denna jeansjackan. För Nina TK. Nina TK, jag köper allt från Nina TK. Och den är väldigt basic vår jeansjacka. Jag tänker ha den i vår, den är ju, alltså den passar ju otroligt bra till våren. Och den har så här små scratch där. Och ja, den är snygg, som den är enkel. Så den här går att matcha till något långt linne om du har liksom, ja. Vad ska jag säga mer? Så kan vi säga ett par Converse också. Och det är dessa. De här har jag använt i, jag höll på att säga ett annat ord, men väldigt, väldigt flitigt förra året. 2009 alltså. Och som ni ser, de är väldigt smutsiga. All Star. Men de är riktigt balla och de går att matcha till, ja, kanske inte världens färggladaste outfit, och så bara kommer man med värsta rosa skon också. Men om du har mycket svart och så bara det känns som jag ska på program, så kan du bara komma med dina coola Converse. Och det är mina absoluta favoritskor. I love them. Sen kan vi se ett till par skor som är rätt nyköpta. Det är de här sneakers från H&M. De kostar bara hur mycket kostar de? Alltså de kostar inte mycket. Det stod att de kostar 99 och sen var det typ 50% rabatt, och det blir alltså, ja, ni smarta där kan räkna ut det. Och de här är så balla. Det är tigermönster fast gult liksom. Och de här kommer jag använda när det blir lite varmare, kanske vår, sommar, när det är kanske maj kanske. Ja, de är riktigt balla. Alltså jag tror inte de passar till varenda outfit, men de är ändå skitballa. Sen kan jag säga ett till par skor. Och det är de här, jag vet inte, ballerina skorna. Som har såna här små detaljer. Typ en smiley, så står det typ punks not dead, tror jag. Eller head, jag vet inte. Men de är riktigt gulliga. Och de passar typ till vad som helst. Och därför jag har använt dem skit ofta. Så jag kommer definitivt göra det i år igen. Ja. Det var väl typ det. Det är väl i alla fall mina absoluta favorita plagg. Så det här, den här gillar jag också otroligt mycket. Den passar sina svarta kläder om man vill piffa till sina outfit lite. Kan man ha den här pastellfärgade. Just det, jag glömde säga vad de där skorna var från. De är från New Yorker och var otroligt billiga. Och den här är från Nina TK. Kan vi se mina outfit? Så här. Jeans från Nina TK. Den här är från Nina TK. Den här är från Nina TK. Ja.
så här är också strumpor från Gina Tricot. Jag vet, roligt tråkigt när det kommer till olika butiker, men jag bryr mig inte riktigt, för om man ser något snyggt så köp det. Fan kan bry sig vilken butik det är. Ja, så det var mina favoritplagg. Hoppas ni blev lite inspirerade, eller vad man ska säga. Och ja, hoppas ni gillade den här videon. Nu ska jag stänga av. Ha en härlig fredagskväll. Peace out.